Poliser ska slå människor. Poliser ska i vissa sammanhang använda sig av våld. Och det tror jag vi är ganska ovana vid. Jag har vid några enstaka tillfällen sett poliser ta i för mycket utifrån vad situationen hade givit annars. Men generellt sett så ser jag inga direkta tendenser till övervåld. När det gäller anmälningar mot poliser så finns det ett klockrent inslag av, vad ska vi kalla det, okynnesanmälningar eller hämndanmälningar. Polisen har gjort ett fullt laga ingripande, buntat ihop någon och kanske gjort den personen illa under ingripandet. Den personen blir förbannad och anmäler. Man lägger ner det hela när man har granskat hanteringen och betraktat det som inom tjänsten, så att säga. Det är det ena. Det andra är att rätten, tingsrätten och domstolarna har sett mycket stor tilltro till polisens vittnesmål. Så har man en situation med många poliser och en misstänkt på en plats där den misstänkte har en jäkla massa skador på sig, mer än vad ingripandet hade tarvat, så att säga, från början. Men de kringstående poliserna vittnar till den misstänkte polisens fördel, då klarar man sig. Jag tror det finns ett starkt inslag av kåranda, det är jag övertygad om också.